Hej, idag är jag på lite utflykt. Man skulle kunna tro att det är något större palats jag är och besöker här, men det är faktiskt ingången till Norra kyrkogården i Örebro. Jag ska ta gå in här och titta lite grann, så får ni hänga med om ni vill. Den här kyrkogården är ju enorm, ska jag väl säga, för Laxås och Bodane pastorats kyrkogårdar mått mätt. Så här ser man inte så jättemycket, men buskage. Men nu är jag inne på Norra kyrkogården och det är mycket häckar och sånt. Jag ska gå runt här och kika lite grann. Att gå på en kyrkogård är ju inte alltid det roligaste, men det finns ju lite fina saker att se. Vackra gravstenar och speciellt alla häckar, hur de är klippta. Även vintertid så här så har vi massa snygga tujhäckar och hur det är inbäddad, vattenuttagen och allting här i häckkonstruktionerna. Jag ska ta mig bort till en sån där portal som är lite längre bort där och kika in på en genom en sån. Nu är jag framme vid en sån här portal och tydligen så heter det här området Kristallen. Så. Och det är ju riktigt fint gjort här. Riktigt snygga kristallgrejer. Det här är faktiskt minnesstenar, de här kristall. Det står olika namn på dem. Det är ju som en minneslund. Fantastiskt häftigt. Lite isigt ser det ut att vara, men det är säkert belysning i de här på kvällarna. Så minneslunden Kristallen är vi. Jag ska gå ut genom den här porten här så får vi se. Det här är ju värsta labyrinten alltså. Det är jättehäftigt. Ser ut som jag har kommit närmare den äldre delen, för gravstenarna börjar bli större, högre helt enkelt. Den här är ju säkert 2-2,10 hög. Jesus på korset. Och ja, det här är rätt så coolt i alla fall. De har väl samma problem här som vi har i våra kyrkogårdar, att gravstenarna får läggas ner ibland för att gravsäkra dem. Det är ett stort projekt som pågår över hela Sverige, att gravstenarna gravsäkras, alltså att det, så de inte tippar helt enkelt. Det hände ju en olycka i, var det på Gotland eller något sånt, med något barn. Och det behöver vi ju inte återupprepa när vi kan förhindra att. Här borta kan man se de här stifterna på hur sådana här gravstenar sitter fast. Det är dem de gör om. Här ska ni se. De har satt lite röda pluggar på dem. För att man inte ska slå på dem. Det är ju, sen är det ju kulturgravar här också. Så att de har fått lägga ner gravstenen helt enkelt. I väntan på att det gjuts om socken och blir ordninggjord. Jag ser någon konstig grej här. Något jordkällare nästan. Jag ska ta och gå bort till den och gå runt den och kika lite. Egyptiska pyramidgrejer, fast den här är ju inte så hög. Och det verkar vara gravplatser runt om här på trappstegarna, eller inte på stegarna precis, men bredvid så här. Och här får man en jättefin utsikt över hela, eller delar av kyrkogården. Gravkapellet är där borta, jag ska gå dit och kika sen. Långt dit bort, man ser knappast mellan träna där borta, är det fortfarande kyrkogård, så att det här är stort. Det här måste ju vara den gamla delen, för här finns ju de här stora gravstenarna står. Här ser ni trapporna ner, det här är lite gravstenar också, så ligger, eller gravar som nedlagda i alla fall. Jag ska gå ner och filma nerifrån upp här, får ni se hur
hur den här högen ser ut från det här hållet, eller klumpen, jag vet, man ska väl inte kalla en grav för hög. Högen är hög, ja. Så det har vi en sån här stor gravsten också. Säkert 3 meter hög. Så där såg det där ut. Riktigt stentempel. Ja, det kanske är, det är ju ingång här borta också. Titta, det här är ju, det är en familjegrav jag gick över faktiskt. Här inne vilar Bernsläktet. Ja, det är väl det. Enormt bygge till en grav. Säger jag som inte varit nere i Egypten och sett de egyptiska gravarna för kungarna där. Det här är väl ingen kung det här Bern kanske, men släkten Bern, ja. Ja, nu närmar jag mig det här gravkapellet tror jag det är. Och ja, en sån här dag när det är 10 minusgrader här så får man våga gå ganska själv runt och titta. Jag tror det är ett gravkapell, men det ser lite bökigt ut att bära upp allting. Om inte det är speciellt någon grav kanske. Ja, det är intressant vad vi listar ut. Det är fantastiskt fina häckar har de här runt omkring. I tujer de har gjort. Och där borta är det ju mer minneslundsområde ser det ut som. Jag ska gå dit och titta också sen. Då har jag ju tid att springa runt här lite så. Här står det någonting över dörren. Ingång till arbets, ja, vad står det? Arbetsfördelningen. Ja, det kan man ju undra om det är ingången till arbetsförmedlingen det här. Det tror jag definitivt inte är. Jag ska se om jag kan hitta någonstans där det står någonting om den här. Den är jättesnygga torn där uppe har den. Ängen. Ja. Ängen. Heter det här stället och man får ju vara lite försiktig i trapporna här för det vinterunderhålls inte. Det verkar inte halt. Det ser ut som att vara en minneslund, en höjd. En otroligt stor sten uppe på här. Eller sen är det en sektion här som heter bara så. Där nere ser vi personalparkeringar och sånt för personalen som jobbar här. Och det här är jättefina ställen. Vi är på Norra kyrkogården i Örebro och går en liten rundvandring här och tittar. Jag som aldrig har varit här försöker guida er. Där borta ser det ut som det är en ängel sittandes. Jag ska gå över och ta ett snack med henne. Vi ser vad hon har att berätta för oss. Här sitter ängeln. Här är väl en kombination av en minneslund och gravplatser. Känns som man hamnat verkligen ute i naturen här med en ängel som vakar över. Mycket fint.
stora stenar som finns naturligt här när det har grävts fram. Vi har ytterligare någon här uppe bredvid den här ängen då. Så har man gjort det. Blandat med vanliga gravstenar som är nedlagda då, som inte står upp. Mycket fint. Det här var en riktigt naturligt trevlig mix på olika gravstenar och man kan mixa så här fint. Det är jättetrevligt. Väldigt lugnt är det här ute. Tydligen så är det här byggnaden som jag trodde var ett gravkapell eller någon begravningskapell. Ett gamla krematoriet i Örebro. Och fantastiskt fint bygge är det ju för att vara ett krematorium. Så då kanske vi förstår hur mycket respekt man hade mer för döden förr i tiden. Och hur, att man verkligen ville att det skulle bli värdigt. Okej. Det är biter på kinderna. Det är kallt här idag och jag ska fortsätta bortåt det hållet mot det nya krematoriet istället. Se om jag kan se hur det ser ut där bortåt. Nu är jag på väg till en minneslund som de har döpt till Klockan. Man går i en liten allé bland tallar och här vi ser Klockan framför oss där och det är minneslund här. Med lite konstverk. Örebro är ju en stor stad nu för tiden, väldigt. Den växer ju så det knakar hela tiden. Så att det helt otroligt stort det här nu. Här står jag vid Klockan då. Och det här är en minneslund runt omkring här. Jag snurrar väl så snabbt som ni blir sjösjuka i. Ni som tittar säkert. Det bara fortsätter bortåt där. Här ser vi den nya krematoriet, den nyare då. Och ja, det ser ju ut som vilken, egentligen som en skolbyggnad som helst eller något sånt. Så att det inte lika vackert som den gamla förstås. Fast det är ju nya tider. Det är mycket nya krav för rengöring och luft och sånt nu för tiden. Så jag kan förstå att de har byggt nytt. Jag går vid minneslunden Klockan här fortfarande. Väldigt fina, det är ett bergshäll här som gjort säkert något vatten fram runt och kan lägga blommor. Ett skåp där man kan tända ljus. Jag ska sätta mig ner här och passa på och be en bön för min mor som ligger i minneslunden i Laxå
Och ja, vi tar en liten stilla stund. Så, ja, det är ingen som har sagt att man måste stå en timme och be, som tur är när det är så här kallt. Jag fortsätter min vandring här. Jag kommer närmare det nya krematoriet här. När jag går här så upptäcker jag något ganska roligt. Den har ju säkert inte trillat ner från träna här, den här nöten. Det är någon järnklump. Skulle jag tro. Från någon, ja. Det är säkert någon av er som vet. Det ser ut som en liten nöt faktiskt, med ett hål i och lite lapptecken. Säkert från ett gjuteri eller något sånt man använder för. Perfekt bo för ekorrar. Lite kallt kanske på vintern, men coolt i alla fall.